Hej, det här är Mikael Lund från Human Gardening och vi har precis haft föreläsning med Gunnar Bergström som har skrivit boken Kriminell livsstil och Kärlek till döds. Och vi ska ju ha en av våra temaluncher som Gunnar precis har föreläst för oss. En av dem som vi kommer ha i framtiden sen i 24.11 handlar ju om substitutionsbehandling. Och nu när jag verkligen har fått tillfället här så tänkte jag att vi ska få höra lite vad Gunnar tänker om substitutionsbehandling och legala droger så att säga. Så jag tänkte om du ville säga någonting om det, lite kort så. Ja, jag har ju engagerat mig en del i den frågan för att den får mig, om jag brukar uttrycka, klia i plomberna på mig. Ja. Jag tycker att bakom den behandlingsmodellen, om jag inte ens vill kalla det, är ju en människosyn som jag inte delar om hopplösa fall. Dels är det ju ganska känt hur metadon och subutex de handlar om här då, läcker ut på gatan till andra missbrukare. Och om vi börjar där så brukar man säga att det är utländskt metadon och subutex, och det skulle då vara någon skillnad. Jag tycker att det betyder att det läcker i Frankrike och sen säljs det i Sverige. Mm. För det andra är det inte riktigt sant. En tredjedel av de preparat man tar på plattan i Stockholm, säger gatulögningsgruppen, kommer från svenska program, vad man vet. Mm. Och sen säger polisen att när paketen är öppnade och eventuella recept är bortrivna så kan de inte avgöra var det kommer ifrån. Mm. Utan det är en myt att det är mycket utländskt, det är delvis det. Men det är tragiskt att se de här mottagningarna i Stockholm när det staplar dit missbrukare som hämtar ut det här. Och alla som flockas utanför och som köper av det här. Mm. Och då ser vi resultatet bland annat i hur dödstalen har gått uppåt. Nu kom nyss de dödstalen för förra året och då planade det äntligen ut. Men fortfarande är det ju så att det är fler som dör av ersättningsdrogerna än av den ursprungliga drogen. Mm. När man hör det säger många människor att ja, men då kommer man väl att sluta med ersättningsdrogerna. Det är ju en logisk tanke. Ja, just det. Men så funkar det inte här, för det här har blivit en dogm som delvis har med läkemedelsföretag att göra. För det är ju underbart att få en medicin som folk ska gå på livslångt. Och ha kunder som är fast så att säga år ut och år in. Och sen har det blivit en sanning så att säga att man inte kan sluta droga. Någon sån här mottagning i Stockholm var ute på en folkhögskola och föreläste där mina missbrukande pojkar lyssnade. Och där säger de att det finns inga narkomaner som har gått på opiater, alltså heroin, som har blivit drogfria. Mm. Det är inte sant. Nej, det är inte sant. Det är en stor lugn faktiskt. Man säger att man inte kan ta överdos på Subutex längre för att det finns Subuxone heter det nu. Det går, men det är svårare. Va? Nej. Det sprids mycket osanningar om det här. Så dels har vi dödstalen i sig då. Dels har vi vad det här åstadkommer i missbruksvården när klienter får höra att det inte går. Va? Mm. Jag har träffat en 25-åring nyligen som fick höra att han har knarkat för länge. Så att det enda han erbjuds är att gå på Subutex och metadon. Och förr skulle man ju åtminstone trappa bort det här så småningom. Ja, men idag så utgår Socialstyrelsen från att det är livslångt i de flesta fall. Ja, just. Och de klienter jag känner som försöker trappa ur och bli av med det här motarbetas av sina beroendemottagningar många gånger. Får beroendemottagningen som fiender. Mm. Och det finns kommuner där man hotar klienterna med att om du avbryter den här behandlingen så drar vi in boendestödet. Ja, just. Det finns också kommuner... Och ekonomiskt bistånd. Ja, och det finns kommuner som också anmäler dig till körkortsombudet om du vill bli drogfri. Det är ju bakvänt mot hur det var en gång i tiden, när man blev anmäld om man drogade. Ja, just. Det har blivit en sanning att man inte kan bli drogfri, som jag tror att många socialsekreterare får höra i sin utbildning och därför tror att det ser ut på det sättet. Mm. Jag har ju varit här i Malmö så är det lite annorlunda eftersom vi är med i utbildningen på Malmö högskola också, eller socialhögskola. Men jag har varit med om en anhörig till mig som har varit drogfri i 5-6 veckor. Kliver in på en beroendemottagning för en helt annat ärende om tandläkare. Och blir uppmanad att sluta gå på 12-stegsmöten, hoppa av den drogfria behandlingen och börja med Subutex istället. Mm. Och då viftar man med en påse knark framför näsan på en nynykter narkoman när det har gått 6 veckor. Mm. Och det tycker jag är fullkomligt oansvarigt.
Men jag tror i botten är att man förstår inte den här beroendepersonligheten. Att det finns en person som vill sluta knarka och en annan som vill fortsätta. Ja, just det. Och att man göder den här beroendepersonligheten. Mm. Jag tycker det grövsta exemplet jag har är en vän till mig som har varit drogfri i 3 år när han blev uppsökt av frivård och socialtjänst. Som berömmer honom för hans 3-åriga drogfrihet och tycker att nu är det dags att börja ta sig över text. Mm. Då tror man inte på drogfrihet längre, va? Och man tror inte på människan. Liksom. Nej, just det. Och det här sprider ju så att det blir svårt för de behandlingar som är drogfria. När de ska konkurrera med behandlingar som erbjuder den beroende att få behålla sin drog. Den här anhöriga till mig som blev erbjuden droger på beroendemottagningen utan att ha bett om då efter att ha varit nykter i 8 veckor. Han fick ju springa därifrån i panik innan beroendejäveln tar över och att han tackar ja. Ja, just. Men så tänker jag också att när det gäller att man tar bort hoppet ifrån människor så undrar de varför självmordsfrekvensen har ökat bland de unga missbrukare. Jag tror att det har att göra med att du tar bort hoppet om ett bättre liv. Jaha, jag ska behöva gå så här hur länge som helst i den här dimman. Jag står inte ut med det. Jag har massa ångest och känslor som jag behöver ta hand om som inte egentligen går att ta hand om jag inte tar bort drogerna. För absolut. Det går ju inte att köra terapeutisk behandling med någon som är påverkad. För det är man ju, oavsett vad folk säger. Men så tänker jag också på det här med sidomissbruket. Hur ser du på det? För det, från början så fick man ju inte ha det. Ja, tanken var ju, du säger att om jag bara får metadon eller Subutex då ska jag sköta mig. Ja, så ska jag vara nöjd. Och då säger man, men då ska du inte gå på andra droger. Nej, så. Och sen gör ju folk det, eftersom det är beroende människor som tar det som finns. Ja. More is the drug of choice. Ja. Någonstans. Och då kom det här att det var orimligt att skriva ut dem vid återfall. Mm. Och det har ju växt till att på de flesta mottagningar får man ju idag gå parallellt på andra droger. Ja, just. Jag vet att till exempel i en mottagning här i Skåne, åtminstone till för några år sedan, så hade jag den här anhöriga i närheten. Alltså min modell var den här killen som går på mottagningen, hämtar ut sitt Subutex, säljer halva dosen eftersom han får mer än han behöver. Ja, just. Försörjer sig på det och sitter och noddar och somnar framför tvn som sitt liv. Och sen sidomissbrukar han allt som finns. Och när det blir för uppenbart och urinproverna får den konsekvensen att hämta ut Subutex oftare ett tag. Och det kan han ta. Ja, just det. De höjer dosen istället. Ja. Och sen höjer man dosen tills man inte får ju mera Subutex. Och då tjatar många missbrukare hål i huvudet på den läkaren så han får andra droger istället. För mer Subutex får de inte ge. Ja, han får ångest och sömnproblem. Ja, han får tramadol och han får allt möjligt annat istället. Ja, just. Och det blir ju en cirkus runt det här. I Piteå hade de en kille som måste ha minst 4 urinprov med opiater i sig för att få metadon. Jag har bara 3. Ja, du måste ha 4. Ja, men det kan jag lätt ordna sen. Så han går ut på stan, tar metadon, kommer tillbaka och har 4. Då skrivs han in i programmet. Mm. Det är fullkomligt absurt som det fungerar. Ja. Och kontentan är att missbrukarna betalar priset. Dels de som dör då. Mm. Dels de här som tappar hoppet och dels behandlingarna som får allt svårare att vara drogfria. Mm. För att trycket från kommuner och socialtjänst är att tillåta att man parallellt med behandlingen använder olika sinnesförändrande droger. Ja, jag hade nyligen kontakt med ett stödboende i Stockholm som lade ner därför att efterfrågan på drogfritt boende hade upphört. Ja, men varför tror du att ingen pratar om det här? Alltså jag är ju lite så, jag skrev en debattartikel som du kommer ihåg och där du gick också in och försvarade mig för jag blev påhoppad i det sammanhanget, vilket jag inte brydde mig om så mycket för de hade inte koll riktigt på läget de som hoppade på mig så. Men där det finns ju krafter som inte vill att man diskuterar det här öppet, upplever jag det. Sen vet jag inte om jag är konspiratorisk. Ja, läkemedelsindustrin pekar ju många ut och det är med viss rätta här. Ja. Man friserar siffror och resultat och man säger olika saker i olika länder. Ja, Subutex drog man in i Sverige, men det var ju för att det var debatt här. Man drog ju inte in det i alla länder. Så där har vi dem då som har hittat det ultimata vinsten. Ett livslångt preparat. Sen har det någon slags, det uppstår någon form av konsensus efter ett tag bland väldigt många forskare. Där de som då säger något annat får problem.
Och man kan nog säga att en gång tidigare hade vi, om jag säger, monopol på det, så att de här som tyckte som Subutex, som att de hade svårt att komma in i debatten. Ja, och nu är det tvärtom. Mm. Nu till exempel när det var debatt förra gången i Expressen, då tog de in 5 inlägg för metadon och Subutex och inget mot. Nej. Utan journalister har vunnits för den här idén att behandling fungerar inte utan det här. Mm. Och de är ju inte djupt insatta i konsekvenserna och sådär. Så att det finns rätt stor grupp journalister, författare och annat som har gett sig in och hamnat i den fållan Subutex metadon i lösningen. Mm, och det blir några ytliga sanningar, som att Sverige har höga dödstal, vilket är sant, men som inte alltid beror på det här, utan det beror på hur man definierar döden i Sverige jämfört med andra länder, dödsorsaker. Man har Socialstyrelsen som har backat upp det här i flera år och sen får order att kolla varför det läcker, alltså de ska undersöka sina egna beslut. Mm. Och nu kom ju de fram till att dödstalen kanske berodde på att man har rapporterat självmord på fel sätt. De gör ju allt för att mörka den verkliga orsaken, och att man 2005 släppte på reglerna för Subutex och metadon. Mm. Och då sköt dödstalen i höjden. Ja, just det. Så det har liksom, de som tycker tvärtom nu har fått en position där vi som kämpar emot har svårt att komma in. Ja, ja. Det är ingen som vill höra. Riktigt. Ja, ibland, men det är svårt. Ja, ja, det är svårt. Ja, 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 ja. Men, ja. Så tänkte jag så här att, men varken du eller jag är egentligen emot Subutex och metadon egentligen på ett sätt. Om man använder det som en övergångsfas och kanske kan använda det som ett sätt att motivera till fortsatt drogfrihet, eller alltså drogfrihet på riktigt. För det här är ju inte droger, de kallar det för medicin. Som det var tänkt från början. Och så, men det har gjort också att marginaliseras lite, som att vi tycker, eller att alla ersättningsdroger är bara dåligt, för det tycker jag inte, för det räddar ju liv på vissa, men du kan ju inte ha det som en permanent lösning heller för de som inte behöver det. Ja, problemet är att Socialstyrelsen har bestämt att huvudbehandlingen och normalfallet för en opiatmissbrukare i Sverige är metadon och Subutex. Så är du i en liten kommun som inte så ofta har de här ärendena och slår upp i deras handbok, så står det att Subutex och metadon är grund. Du måste ha en kunnig socialsekreterare eller en klient som vägrar det för att få någon annan hjälp. Ja. Så det är huvudspåret, och det bör vara tvärtom. Målet för svensk missbruksvård bör vara drogfrihet, och det är det inte idag. Nej, det är inte det. Och sen hur man ska ha med de här undantagsfallen tycker jag är svårt. För så fort du inför en ersättningsdrog i övergångsfas, så börjar diskussionen, när ska det trappas ur? Mm. När ska det ersättas av något annat? Hur länge får man gå på det? Och så hittar man en gräns som alltid någon politiker eller tjänsteman efter ett par månader vill ändra. Nisse Bejerot sa en gång att om vi tillåter det här i 2 år, så kommer alltid någon tycka 2 år och 3 månader. Mm. Och så tillåter vi det, då kommer någon att tycka 2 år och 6 månader. Ja. Det är ett sluttande plan, va? Ja. Vi började med att man skulle ha 4 års misslyckade behandlingsförsök innan man fick metadon. Sen blev det 2 år. Mm. Sen blev det 1 år, och nu är det 0 månader. Ja, nu är det 0. Ja. Ja, först skulle man vara 25 år, och nu har Socialstyrelsen tagit bort, så man behöver inte ens vara 20 år. Man kan vara ung, va? Ja, och omyndig, och får ändå livslångt. Ja. Ja, just. Så jag tror att det är svårt att ha den här typen av droger och ersättningsdroger i ett samhälle med bristande resurser, där alltid någon kommer vilja flytta gränsen. Om det gick bra för dem, så kan vi väl ge det till dem också. Ja, och innan jag ens ville släppa sådana droger, skulle man i så fall ha en grundinriktning klar. Mm. Men med drogfrihet. Men däremot kan jag säga att skulle man ställa om idag, så kan man inte kasta ut alla som går i de här programmen på gatan på 14 dagar. Nej, det går. För det är lika inhumant det som man gör idag ibland. Vid vissa misskötsamhet så blir de ju av med drogerna. Mm. Och då får de ingen hjälp ur. Nej. Utan en del av dem som vill sluta med de här drogerna på vissa kommuner, de får veta att du får nedtrappning i 14 dagar, sen står du själv. Ja, just det. Om man skulle avveckla det här till ett minimum som var måttligt och mänskligt, va? Och som inte förstörde för alla drogfria behandlingar, så skulle det bli en enorm omställning nu. Därför att nu har vi ju mellan 5 och 9000 narkomaner som går på opiater på det här sättet, Subutex och metadon. Ja, ingen vet hur många, för Socialstyrelsen får inget register. Nej. De har ingen koll, va? Jag vet ju andra länder, som Portugal till exempel, där får man ju direkt, du vill sluta med opiater, så får du 12-stegsbehandling eller någon form av drogfri behandling.
Men jag tänker på den sista patienten som jag skrev ut. Han har gått på heroin och Subutex och Subuxol. Och han är drogfri och hittar ett drogfritt liv. Killen är 29 år. Han har haft 5 år av ett helvete. Där han inte kommer ur, för han ville sluta, men han har fått ett budskap om att han inte kan. Till slut så tjatar han sig till att komma hit. Han höll på i 2 månader och led ute på gatan i stort sett. Och nu är han drogfri. Han är inne i Kramis program när det gäller att komma tillbaka till arbetslivet och så. Och varit drogfri i 5 månader. Och han finns ju inte. Nej, enligt de här finns han inte. Nej. Jag känner 50 stycken av de här som inte jag finns. Jag känner hundratals. och det är märkligt. Man presenterar ju forskning om den här drogfria LARO-behandlingen som den heter. Den här Subutex-behandlingen. Ja. Och säger att den är lyckosam. Och det finns ju de som har slutat den. Ja, det är några stycken. Ja. Men det finns ju då en enda uppföljningsstudie jag har sett. Det är en studie där man följer de som har fått Subutex och metadon i 10 år. Och de som har gått den drogfria vägen. Det är en norsk studie. Mm. Och i den studien så går det bättre på alla områden för de som har gått den drogfria vägen. Ja. Om man tar stora statistiska grupper och så här. Ja, för du konserverar ju beroendepersonligheten. Mm. Den kan du inte göra någonting åt så länge du går på droger. Nej, egentligen. Och den pratar de inte om i de här programmen. Nej, det pratar man inte om. Nej. Nej. Okej, tack Gunnar. Fantastiskt skönt att ha dig här. Och jag uppskattar verkligen att du tog dig den här stunden. Vi ska åka till tåget nu, så vi kommer iväg. Ja. Så tack, vi kommer ses igen, antar jag. Då kör vi. Ja, då kör vi. Hej, det här är Mikael Lund från Human Gardening. Och vi har precis haft föreläsning med Gunnar Bergström. Som har skrivit boken Kriminell livsstil och Kärlek till döds. Och... vi ska ju ha en av våra temaluncher som Gunnar precis har föreläst för oss. En av dem som vi kommer ha i framtiden sen i 24.11 handlar ju om substitutionsbehandling. Och nu när jag verkligen har fått tillfället här så tänkte jag att vi ska få höra lite vad Gunnar tänker och om substitutionsbehandling och legala droger så att säga. Så jag tänkte om du ville säga någonting om det, lite kort. Så. Ja, jag har ju engagerat mig en del i den frågan för att den får mig, om man brukar uttrycka, klia i plomberna på mig. Ja. Jag tycker att bakom den behandlingsmodellen, om jag inte ens vill kalla det, är ju en människosyn som jag inte delar om hopplösa fall. Dels är det ju ganska känt hur metadon och Subutex de handlar om här då. Läcker ut på gatan till andra missbrukare. Och om vi börjar där så brukar man säga att det är utländskt metadon och Subutex. Och det skulle då vara någon skillnad. Jag tycker att det betyder att det läcker i Frankrike och sen säljs det i Sverige. Mm. För det andra är det inte riktigt sant. En tredjedel av de preparat man tar på plattan i Stockholm säger gatulärningsgruppen kommer från svenska program, vad man vet. Mm. Och sen säger polisen att när paketen är öppnade och eventuella recept är bortrivna så kan de inte avgöra var det kommer ifrån. Mm. Utan det är en myt att det är mycket utländskt. Det är delvis det. Men det är tragiskt att se de här mottagningarna i Stockholm när det staplar dit missbrukare som hämtar ut det här. Och alla som flockas utanför och som köper av det här. Mm. Och då ser vi resultatet bland annat i hur dödstalen har gått uppåt. Nu kom nyss de dödstalen för förra året. Och då planade det äntligen ut. Men fortfarande är det ju så att det är fler som dör av ersättningsdrogerna än av den ursprungliga drogen. Ja. När man hör det säger många människor att ja, men då kommer man väl att sluta med ersättningsdrogerna. Det är ju en logisk tanke. Ja, just det. Men så funkar det inte här, för det här har blivit en dogm som delvis har med läkemedelsföretag att göra. För det är ju underbart att få en medicin som folk ska gå på livslångt. Och ha kunder som är fast så att säga år ut och år in. Och sen har det blivit en sanning så att säga att man inte kan sluta droga. Någon sån här mottagning i Stockholm var ute på en folkhögskola och föreläste där mina missbrukande pojkar lyssnade. Och där säger de att det finns inga narkomaner som har gått på opiater, alltså heroin, som har blivit drogfria. Mm. Det är inte sant. Nej, det är inte sant. Det är en stor lugn. Man säger att man inte kan ta överdos på Subutex längre för att det finns Subuxone heter det nu. Det går, men det är svårare va? Nej.
Det sprids mycket osanningar om det här. Så dels har vi dödstalen i sig då. Dels har vi vad det här åstadkommer i missbruksvården när klienter får höra att det inte går. Va? Jag har träffat en 25-åring nyligen som fick höra att han har knarkat för länge. Så att det enda han erbjuds är att gå på Subutex och metadon. Och förr skulle man ju åtminstone trappa bort det här så småningom. Ja, men idag så utgår ju Socialstyrelsen från att det är livslångt i de flesta fall. Ja, just. Och de klienter jag känner som försöker trappa ur och bli av med det här motarbetas av sina beroendemottagningar många gånger. Får beroendemottagningen som fiender. Mm. Och det finns kommuner där man hotar klienterna med att om du avbryter den här behandlingen så drar vi in boendestödet. Ja, just. Det finns också kommuner och ekonomiskt bistånd. Ja, och det finns kommuner som också anmäler dig till körkortsombudet om du vill bli drogfri. Det är ju bakvänt mot hur det var en gång i tiden när man blev anmäld om man drogade. Ja, just. Det har blivit en sanning att man inte kan bli drogfri som jag tror att många socialsekreterare får höra i sin utbildning och därför tror att det ser ut på det sättet. Mm. Jag har ju varit med här i Malmö så är det lite annorlunda eftersom vi är med i utbildningen på Malmö högskola också, eller socialhögskola. Alltså. Men jag har varit med om en anhörig till mig som har varit drogfri i 5-6 veckor, kliver in på en beroendemottagning för en helt annat ärende om tandläkare och blir uppmanad att sluta gå på 12-stegsmöten, hoppa av den drogfria behandlingen och börja med Subutex istället. Mm. Och då viftar man med en påse knark framför näsan på en nynykter narkoman när det har gått 6 veckor. Mm. Och det tycker jag är fullkomligt oansvarigt. Mm. Men jag tror det botten är att man förstår inte den här beroendepersonligheten. Att det finns en person som vill sluta knarka och en annan som vill fortsätta. Ja, just. Och att man göder den här beroendepersonligheten. Mm. Jag tycker det grövsta exemplet jag har är en vän till mig som har varit drogfri i 3 år när han blev uppsökt av frivård och socialtjänst. Som berömmer honom för hans 3-åriga drogfrihet och tycker att nu är det dags att börja ta Subutex. Mm. Då tror man inte på drogfrihet längre, va? Och man tror inte på människan. Liksom. Nej, just. Och det här sprider ju så att det blir svårt för de behandlingar som är drogfria. När de ska konkurrera med behandlingar som erbjuder den beroende att få behålla sin drog. Den här anhöriga till mig som blev erbjuden droger på beroendemottagningen utan att ha bett om då efter att ha varit nykter i 8 veckor. Han fick ju springa därifrån i panik innan beroendejäveln tar över och att han tackar ja. Ja, just. Men så tänker jag också att när det gäller att man tar bort hoppet ifrån människor så undrar man varför självmordsfrekvensen har ökat bland unga missbrukare. Jag tror att det har att göra med att du tar bort hoppet om ett bättre liv. Jaha, jag ska behöva gå så här hur länge som helst i den här dimman. Jag står inte ut med det. Jag har massa ångest och känslor som jag behöver ta hand om som inte egentligen går att ta hand om jag inte tar bort drogerna. För det går ju inte att köra terapeutisk behandling med någon som är påverkad. För det är man ju, oavsett vad folk säger. Men så tänker jag också på det här med sidomissbruket. Hur ser du på det? För det, från början så fick man ju inte ha det. Ja, tanken var ju, du säger att om jag bara får metadon eller Subutex då ska jag sköta mig. Ja, så ska jag vara nöjd. Och då säger man, men då ska du inte gå på andra droger. Nej, just det. Och sen gör ju folk det, va? Eftersom det är beroende människor som tar det som finns. Ja. More is the drug of choice. Ja. Någonstans. Och då kom det här att det var orimligt att skriva ut dem vid återfall. Mm. Och det har ju växt till att på de flesta mottagningar får man ju idag gå parallellt på andra droger. Ja, just. Jag vet att till exempel i en mottagning här i Skåne, åtminstone till för några år sedan, så hade jag den här anhöriga i närheten. Alltså min modell var den här killen som går på mottagningen, hämtar ut sitt Subutex, säljer halva dosen eftersom han får mer än han behöver. Ja, just. Försörjer sig på det och sitter och noddar och somnar framför tvn som sitt liv. Och sen sidomissbrukar han allt som finns. Och när det blir för uppenbart och urinproverna får han konsekvensen att hämta ut Subutex oftare ett tag. Och det kan han ju tala. Ja, just det. De höjer dosen istället. Ja. Och sen höjer man dosen tills man inte får ge mera Subutex. Och då tjatar många missbrukare hål i huvudet på den läkaren så han får andra droger istället. För mer Subutex får de inte ge. Ja, han får ångest och sömnproblem. Ja, han får tramadol och han får allt möjligt annat istället. Ja, just. Och det blir ju en cirkus runt det här. I Piteå hade de en kille som måste ha minst 4 urinprov med opiater i sig för att få metadon. Jag har bara 3. Ja, du måste ha 4. Ja, men det kan jag lätt ordna sen. Sen går du ut på stan, tar metadon, kommer tillbaka och har 4. Då skrivs han in i programmet. Mm.
Det här det är fullkomligt absurt som det fungerar. Ja. Och kontentan är att missbrukarna betalar priset. Dels de som dör då. Mm. Dels de här som tappar hoppet. Mm. Och dels behandlingarna som får allt svårare att vara drogfria. Mm. För att trycket från kommuner och socialtjänst är att tillåta att man parallellt med behandlingen använder olika sinnesförändrande droger. Jag hade nyligen kontakt med ett stödboende i Stockholm som lade ner därför att efterfrågan på drogfritt boende hade upphört. Ja, men varför tror du att ingen pratar om det här? Alltså jag är ju lite så, jag skrev en debattartikel som du kommer ihåg och där du gick också in och försvarade mig för jag blev påhoppad i det sammanhanget, vilket jag inte brydde mig om så mycket, för de hade inte koll riktigt på läget, de som hoppade på mig och så. Men där det finns ju krafter som inte vill att man diskuterar det här öppet, upplever jag det. Sen vet jag inte om jag är konspiratorisk. Ja, läkemedelsindustrin pekar ju många ut, och det är med viss rätta här. Ja. Man friserar siffror och resultat, och man säger olika saker i olika länder. Ja, Subutex drog man in i Sverige, men det var ju för att det var debatt här. Man drog ju inte in det i alla länder. Så där har vi dem då som har hittat det ultimata vinsten, ett livslångt preparat. Sen har det någon slags, det uppstår någon form av konsensus efter ett tag bland väldigt många forskare, där de som då säger något annat får problem. Ja. Och man kan nog säga att en gång tidigare hade vi, om man säger, monopol på det, så att de här som tyckte som Subutex som att de hade svårt att komma in i debatten. Ja, och nu är det tvärtom. Mm. Nu till exempel när det var debatt förra gången i Expressen, då tog de in 5 inlägg för metadon och Subutex och inget mot. Nej. Utan journalister har vunnit för den här idén att behandling fungerar inte utan det här. Mm. Och de är ju inte djupt insatta i konsekvenserna och sådär. Så att det finns rätt stor grupp journalister, författare och annat som har gett sig in och hamnat i den follan Subutex metadon i lösningen. Mm, och det blir några ytliga sanningar, som att Sverige har höga dödstal, vilket är sant, men som inte alltid beror på det här, utan det beror på hur man definierar döden i Sverige jämfört med andra länder, dödsorsaker. Man har Socialstyrelsen som har backat upp det här i flera år och sen får order att kolla varför det läcker. Alltså de ska undersöka sina egna beslut. Mm. Och nu kom ju de fram till att dödstalen kanske berodde på att man har rapporterat självmord på fel sätt. De gör ju allt för att mörka den verkliga orsaken, och att man 2005 släppte på reglerna för Subutex och metadon. Mm. Och då sköt dödstalen i höjden. Ja, just det. Så det har liksom, de som tycker tvärtom nu har fått en position där vi som kämpar emot har svårt att komma in. Ja, ja. Det är ingen som vill höra. Riktigt. Ja, ibland, men det är svårt. Ja, det är svårt. Ja, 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 ja. Men, ja. Så tänkte jag så här att, men varken du eller jag är egentligen emot Subutex och metadon egentligen på ett sätt. Om man använder det som en övergångsfas och kanske kan använda det som ett sätt att motivera till fortsatt drogfrihet, eller alltså drogfrihet på riktigt. För det här är ju inte droger, de kallar det för medicin. Så som det var tänkt från början. Och så, men det har gjort också att att man marginaliseras lite, som att vi tycker, eller att alla ersättningsdroger är bara dåligt, för det tycker jag inte, för det räddar ju liv på vissa, men du kan ju inte ha det som en permanent lösning heller för de som inte behöver det. Ja, problemet är att Socialstyrelsen har bestämt att huvudbehandlingen och normalfallet för en opiatmissbrukare i Sverige är metadon och Subutex. Så är du i en liten kommun som inte så ofta har de här ärendena och slår upp i deras handbok, så står det att Subutex och metadon är grund. Du måste ha en kunnig socialsekreterare eller en klient som vägrar det för att få någon annan hjälp. Ja. Så det är huvudspåret, och det bör vara tvärtom. Målet för svensk missbruksvård bör vara drogfrihet, och det är det inte idag. Nej, det är inte det. Och sen hur man ska ha med de här undantagsfallen tycker jag är svårt. För så fort du inför en ersättningsdrog i övergångsfas, så börjar diskussionen, när ska det trappas ur? Mm. När ska det ersättas av något annat? Hur länge får man gå på det? Och så hittar man en gräns som alltid någon politiker eller tjänsteman efter ett par månader vill ändra. Nisse Bejerot sa en gång att om vi tillåter det här i 2 år, så kommer alltid någon tycka 2 och 3 månader.
Mm. Och så tillåter vi det, då kommer någon att tycka 2 år och 6 månader. Ja. Det är ett sluttande plan, va? Ja. Vi började med att man skulle ha 4 års misslyckade behandlingsförsök innan man fick metadon. Sen blev det 2 år. Mm. Sen blev det 1 år och nu är det 0 månader. Ja, nu är det 0. Ja. Ja, först skulle man vara 25 år och nu har Socialstyrelsen tagit bort så man behöver inte ens vara 20 år. Man kan vara ung, va? Ja, just. Och omyndig och få ändå livslångt. Ja, just. Så jag tror att det är svårt att ha den här typen av droger och ersättningsdroger i ett samhälle med bristande resurser där alltid någon kommer att vilja flytta gränsen. Om det gick bra för dem så kan vi väl ge det till dem också. Ja, och innan jag ens ville släppa sådana droger skulle man i så fall ha en grundinriktning klar. Mm. Men med drogfrihet. Men däremot kan jag säga att skulle man ställa om idag så kan man inte kasta ut alla som går i de här programmen på gatan på 14 dagar. Nej, det går. För det är lika inhumant det som man gör idag ibland. Vid vissa misskötsamhet så blir de ju av med drogerna. Mm. Och då får de ingen hjälp ur. Nej. Utan en del av dem som vill sluta med de här drogerna på vissa kommuner, de får veta att du får nedtrappning i 14 dagar och sen står du själv. Ja, just det. Om man skulle avveckla det här till ett minimum som var måttligt och mänskligt, va? Och som inte förstörde för alla drogfria behandlingar, så skulle det bli en enorm omställning nu. Därför att nu har vi ju mellan 5 000 och 9 000 narkomaner som går på opiater på det här sättet, Subutex och metadon. Ja, ingen vet så många, för Socialstyrelsen får inget register. Nej. De har ingen koll, va? Jag vet ju andra länder, som Portugal till exempel, där får man ju direkt du vill sluta med opiater så får du 12-stegsbehandling eller någon form av drogfri behandling. Men jag tänker på den sista patienten som jag skrev ut. Han har gått på heroin och Subutex och Subuxon. Och han är drogfri och hittar ett drogfritt liv. Killen är 29 år. Han har haft 5 år av ett helvete. Där han inte kommer ur, för han ville sluta men han har fått ett budskap om att han inte kan. Till slut så tjatar han sig till att komma hit. Han höll på i 2 månader och led ute på gatan i stort sett. Och nu är han drogfri. Han är inne i Kramis program när det gäller att komma tillbaka till arbetslivet och så. Och varit drogfri i 5 månader. Och han finns ju inte. Nej, enligt de här finns inte. Jag känner 50 stycken av de här som inte finns. Ja, jag känner hundratals. och det är märkligt. Man presenterar ju forskning om den här drogfria LARO-behandlingen som den heter, den här Subutex-behandlingen. Ja. Och säger att den är lyckosam. Och det finns ju de som har slutat den. Ja, det är några stycken. Ja. Men det finns ju då en enda uppföljningsstudie jag har sett. Det är en studie där man följer de som har fått Subutex och metadon i 10 år. Och de som har gått den drogfria vägen. Det är en norsk studie. Mm. Och i den studien så går det bättre på alla områden för de som har gått den drogfria vägen. Ja. Om man tar stora statistiska grupper och så här. Ja, för du konserverar ju beroendepersonligheten. Mm. Den kan du inte göra någonting åt så länge du går på droger. Nej, och den pratar de inte om i de här programmen. Nej, det pratar man inte om. Nej. Okej, tack Gunnar. Fantastiskt skönt att ha dig här. Och jag uppskattar verkligen att du tog dig den här stunden. Vi ska åka till tåget nu, så vi kommer iväg. Ja. Så tack, vi kommer ses igen, antar jag. Då kör vi. Ja, då kör vi.